Det här är sagan om coolaste katten i det långa landet falukorv. Det här är sagan om killen som gräver runt oss och pratar om Babylon. Han kallas Mr. Han lägger på check innan han sticker. Han är Clint Eastwood. Han är vart? Han är där. Han är Mr. Cool. Ingen lur, ingen brud, han är överallt. Ända från Lund, Göteborg och till Söderman. Han är det räddare i nöden han. Han är din högra hand. Passar du honom och räddar din överman. Och där börjar vår saga. Bland det tog som bok så han populär. Men när var speciell och de var likadana. Så vissa snackar skit. Ni vet hur Stockholm är. Så en dag ner på stan när han kollade rea. Kommer crewen och skrek typ kolla där rea. Och nu börjar en jakt, de var 40 stycken. Under en trapp över en buss. De var hack i hän. Men det var satt för det var cool. Han var Jackie Chan. Så bara duckade kulen med kuddebyster. In på Åhléns och en trapp till taket. Ryggen mot supet och alla runt sig. Så han backar bakåt. Bang! Boom! Crash! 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 Cool! Hur cool han är. Förstår ni att han aldrig finns där man tror han är. Men alltså kommer han att klara det. Idiot. Han är vart? Han är där. Han är Mr. Cool. Han backar nu faller han ner. Men han greppar tag i en visare på det stora jävla ur på väggen. Och tänger den nedåt till kvart över tre. Men det kommer vängen, han stod i den svavan och skjuter modernet. Det där var nära öga. Nu ska nog jävla dödas. DJ Park. Spring eller dra. Fem. Park. Ingen är kvar. Han är en cool kille med solbriller på roskill. Dö. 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 Tjejer, tjejer. Han är player. Player. Han leder kärringarna över övergångsställen. Regerar över söder och fjällen. Kom tillbaka nästa vecka samma tid och kanal. Så får du veta hur det gick med snok. Förlåt, ja. Jag menar Mr. Cool. Bang, bang, boom, boom. Crash, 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 cool. Ta av dig din tryckekeps, man. Ta av dig din tryckekeps. Yes. Ta av dig din tryckekeps, man. Ta av dig din tryckekeps. Vad jag ville ta av dig din tryckekeps. Ta av dig din tryckekeps. Yes. Ta av dig din tryckekeps. Ta av dig din tryckekeps. Ta av, ta av, ta av.